Japp, då står jag här med Louise Heiden och Saga Ollerstam. En ny Borgby-spelare och en gammal Borgby-spelare. Ja, men den gamla. Ja, Louise. Ja, ja. Och du, ska du ha annat? Du kanske inte stannar hela säsongen här? Nej, tanken är att jag ska till USA och plugga. Det har blivit lite stökigt med corona och... Ja, jag vet inte riktigt när det blir av. Men ja, någon senare i sommar. Eller till hösten. Saga är den nya då, Borgbyaren. Ja. Var kommer du ifrån? Jag spelade sedan till Elbro. Här har du kommit in i Borgby? Ja, det tycker jag. Det är ja, ja. Härligt. Ja, ja. Till och med hon. Ja, till och med Luja. Till och med Heiden. Ja, ja. Ha, vi står här, det är seriepremiär då. Väldigt konstig premiär. Vi, ja, det har blivit som de vet då, men det är seriepremiär imorgon. Ska det bli skönt eller? Ja, vi är riktigt taggade. Det kom lite oväntat, men jag tror att vi är riktigt bra förberedda ändå. Ja, ja, vad vet ni om ni ska sminna då? Man brukar spela jättefint, va? Ja. Stora och kämpa mycket. Ja. Mm. Ni vet vilka färger de har, va? Gud vad bra. Ja, jag tänkte jag måste se så ni har koll på det här. Ja, ja. Kommer du från Klagsan, eller från, du kommer Klagsan från början? Ja, Klagsan från början. Från början? Ja. Och sen LB, så de har varit i Malmöklubbar? Ja, och sen i Bröndby också. Bröndby har du också? Ja. Okej, okay. Kan du räkna med danska då? Nej, inte så helt bra. Nej. Ja. Vad tror ni om matchbilden imorgon? Det är bra också. Jag tror också mycket närkamp då det blir viktigt att vinna duellerna. Mm. Och vara först på varje boll, det tror jag att det är nyckeln imorgon. Ja, men då, vilken tid börjar matchen? 13. Tyvärr är det väl så att vi inte får publik här på idrottsplatsen. Vi ska försöka, det kommer ju videoupptas så man kan se den i efterhand. Och man, eventuellt kommer vi försöka se om vi kan livesända den. Då vi får ihop det. Men då önskar jag lycka till imorgon, säger premiär. Tack så mycket.